Tjena allihopa och varmt välkomna tillbaka till en helt ny video på kanalen. Idag sitter jag här med ingen mindre än min flickvän. Hej. Vad ska vi göra idag? Idag ska vi köpa, vad heter det? Videohälsningar. Och det här har jag gjort väldigt mycket tidigare på kanalen. Det var väldigt uppskattat och jag tänker att jag kommer ta tillbaka det här nu. Så kommentera nedan vilka personer ni vill att jag ska köpa videohälsningar av. Och vad ni vill att vi ska liksom be dem säga i videohälsningarna. Alltså, för det kommer be dem alltså. Ja, det är vi som bestämmer vad de ska säga. Så vi måste ha roliga idéer nu för att de ska säga roliga saker liksom. Så kommentera nedan och lämna en like på videon. 5000 likes, det kommer en del 2 direkt. Men jag tycker att vi kör igång med dagens video nu direkt i alla fall. Ja! Då kör vi. Personliga videohälsningar från kända personer, profiler. Vad ska vi köra för några? Kan vi inte köra alltså, rappare i USA typ? Ja, men det finns inte på den här sidan. Nej, varför? För att den här sidan är skit. Alltså, för att de här betalar inte mig för det här. Är det här bara svensk? Ja, eller det finns Gunilla lite. Gunilla Persson. Ska vi börja där? Ja, det är kul. Vi börjar bra. Alltså. Alltså, jag har gjort det här hon tidigare. Den är dyr, men vi 600 kör. 600 spänn. Ska vi köra? Nu kör vi. Vi bokar 600. Till någon annan. Från... Men vad ska vi... Ja. Alltså, mitt namn kan inte sägas. För att de här har kontaktat mig tidigare. Och de mejlade ut. Det var därför jag inte gjorde det för ett tag. Mm. För att de mejlade ut till de här personerna som jag köpte videohälsningar av att de skulle vara med på YouTube. Oj. Så det blev lite knasigt. Ja, hej Gunilla, du är den bästa Hollywood-frun i världen, ska jag säga så. Mm. Jag skulle behöva råd om hur jag ska göra för att få min drömkille. Hennes mamma är skitrolig. Hon lever fortfarande så att hon inte har dött nu. Nej, men det är bra. Gunilla är jag backarna alltså. Ska vi köra expressleverans på alla? 24, oj, det är jättebra. Då kan vi göra klart det här. Kanske den här videon kommer upp snabbt liksom. Mm, det är ju dyrt, men skicka video med e-mail. Varför kom TV:n på? Jag vet inte, det var ett spake tror jag. Ja, okej. Okay. E-post. Vi får ta din e-post. Där har vi första i alla fall. Mm. Vi behöver några till. Trendande. Ska vi hitta någon så här helt random person? Jockiboi. Hur mycket vill han ha? 375 spänn. Ja. Lätt. Kan vi inte fråga han att vi vill ha typ samma karriär som han, där han gjorde i början? Att vi vill ha lite tips om att starta en sån blogg. Ska vi? Han kommer aldrig svara på sånt. Tror du alltså inte? Jag älskar din bok. Har du en bok? Ja, jag har aldrig läst den, men man måste ju vara lite trevlig liksom. För då kanske han känner att då kan man dela med sig sant av sina tips. Det är sant. Och vad är det? Det här är det sjukaste du varit med om. Mm. Jag vet inte, det har inget sammanhängande, men... Nej, men det är inte sant. Den är klar. Perfekt. Nu har vi gjort 2 stycken. Rappare kommer om vi får 10 000 likes. Då kommer jag lägga... Jag har lagt 10 000 på en sån här video. Då ska jag ha så coola rappare, typ såhär. Mm, jo, men det vill jag ha med. För grejen, jag har lagt 10 000 på sån här video en gång. Totalt så har jag lagt alltså, extremt mycket pengar på de här videosen. Men på en dag är 10 000. Så 10 000 likes. Då lägger jag 10 000 igen. För att köpa av de här jävla rapparna. Marco. Det måste vi. Marco, jag har 60 kronor. Det är bra, det här är bra. Vi ska komma åt de här 60 kronorna så sparar man lite pengar va? Han kostar bara 60 kronor. Men han har bara 4 stjärnor istället för 5. Varför har han det? Folk är väl... Du måste ge han 5 stjärnor. Ja, det här är till mig själv. Han kan... Elliot. Ska jag våga köra? Ja. Eller? Peptalk. Kan du berätta din sjukaste hemlighet? Är det peptalk eller? Jag vet inte. Freinator. Freinator. Det är bra. Det är bra. Det är bra namn. Jag är Djurgården. Jag är Djurgården. Du är Djurgården, Freja. Men gus. Ja, det här grannen, han bråkar med mig. Alltså det här, han bråkade med mig under tiden jag köpte de här hälsningarna. Va? Varför? För han ville inte göra dem. Han avbokade varenda gång. Men skrev du ditt namn då? Ja. Men varför gjorde du det då? Jag vet inte, eller jag kanske skrev något annat, men nu ska jag skriva mitt namn. Men varför då? Det är ju jätteonödigt. Han kommer avboka dem, fattar jag. Du tror det? Om du säger att han har gjort det innan.
Ja, men han kanske har ändrat sig. Han kanske har blivit en bra person. Du, någon hemlighet som du... Ja, exakt. Eller typ så här pisa vad som har gjort. Alltså, va? New baby. Magic Mike. Ja, det är bra. Vi kör Magic Mike. Sen är det... Jag känner ju honom. Ja. Det här kan jag faktiskt heta Elliot. Okej. För att jag tror att han kommer nog inte kanske inte tänka att det är just jag. Jag köpte honom tidigare. Men jag tror ändå inte han kommer... Jag vet inte. Vi ska ha... tips och råd. Vad är din största hemlighet, Magic Mike? Frågetecken. Du får hjälpa till att skriva. Ja, men jag vet inte. Det blir jättebra. Den är rolig. Vi kör den. Ja, den är jätterolig faktiskt. Vad fan ska vi ta här då? Oj, det här är... Vänta. Ja, ta dig själv. Och så tar vi Freja. Och så kör vi det här. Har du en idé? Nej, vad har du för idé? Jag har en idé om att vi... Vi säger att vi är 17 år. Ja, och att vi är kära igen. Ja, och vill gå på dejt. Oh. Det kan inte bli bättre. Skriv min Insta också. Inbjudan. Hej. Jag vill... Nej, men säg att jag är 16. Ja, på fest. Jag är verkligen... Nej, inte fest. Ta dejt. Du måste vara trovärdig nu så han liksom vill typ. Dejta dig. Träffa dig. Träffa dig. Så. Ja. Det här är en lång beskrivning. Alltså. Jag tror att det här är grejer. Det här är banger. Det här är banger på banger. Beställning klar. Ska vi nöja oss med de här hälsningarna nu? Ja. Och sen så klipper vi här till när vi reagerar på de här hälsningarna. Mm. Det blir kul. Det blir kul. Ja. Veckan har gått. Veckan har gått, ja. Och vi har fått lite av de här videohälsningarna. Mm. Det är jävligt spännande. Det är några som inte har skickat. McCoos och Kevin Pavey. Ja. De har inte skickat. Men vi har några. Och nu tänkte vi kolla på dem. Vi ska väl inte slösa så jättemycket tid. Så vi kör igång direkt, va? Ja, jävla fult mitt hår alltså. Shit. Jag tycker att du är världens finaste. Tack. Vi börjar med Marco. Mm. Glada Marco. Eller kung Marco. Kan du berätta din sjukaste hemlighet? Du är bäst. Det ska du berätta. Wah, wah, wah. Ska jag berätta? Eller ska vi berätta? Jag vet inte. Jag tror han uppfattade den fel. Tror du inte? Jag vet inte. För vi bad ju han berätta en hemlighet. Ja. Men han tror att han skulle säga det och säga att vi fattar det. Men, nej, jag tror hans hemlighet var att vi var bäst. Ja, kanske. Kommentera vad ni tror. Ska vi köra nästa? Det här var 60 spänn. Det är liksom... Ja. Man kan inte förvänta sig så jättemycket. Vi kommer upp mot de lite större summorna här. Tjena, på det är Magic Mike. Jag fick här. Vad är din största hemlighet, Magic Mike? Fanns. Han har gjort det. Han har varit med i min intervju. Eller vi har gjort en intervju tillsammans. Då berättade han att hans största hemlighet var att han gjorde lite jiggy jiggy i hemlandet på hans kusins bröllop typ. Vad är jiggy jiggy? Han låg med hon som skulle gifta sig. Va? Ja, det berättade han. Jag vet inte hur mycket som stämmer om det han sa, men han har sagt det i alla fall. Så den hemligheten kan vi. Vi får se vad han säger nu. En smuff också. Min största hemlighet är att jag är bög. Nej, jag har ingen hemlighet på alla. Jalla, ska vi göra en dance move? Han kan dansa alltså. Jag har lärt mig den. Jag försöker lära mig den. Oj. Nu kom det in någon som tog till att sluta. Hörde du det? Jag tränar gymnast. Kung. Jag är jättetrött. Det blev en liten vlogg istället. Ja, det där. Jag backar. Det här är värt pengarna. Alltså. Ja, han berättade ingen hemlighet. Det var underhållande faktiskt. Han berättade ingen hemlighet, men det är fortfarande värt pengarna. Ska vi köra nästa? Ja. Vem fan är nästa? Hej Freja! Jag vill bara tacka för att du gillar mina böcker. Det värmer jättemycket och det är jättekul att du har läst dem. Och jag har hört att du vill bli som mig fast en tjejversion. Jag tycker att du ska vara dig själv. Och vara den du vill vara. Inte anpassa dig efter vad du vill att andra vill att du ska vara. Jag tror på dig, tro på dig själv och var den
precis den du ville vara. Och sen undrar du hur man startar en blogg. Jag tror inte att bloggare är så aktiva längre, och jag skulle inte rekommendera att blogga. Det är lite utdött om man säger så. Utan jag skulle väl hellre rekommendera att du kör videovloggar i sådana fall och dokumenterar din vardag. Så all lycka till det. Vill du satsa på det så kör. Jag håller alla tummar för dig. Och jag hoppas att du får många grymma år framöver. Ta hand om dig Freja och ha det bäst. Nej, den där var bra. Det här, alltså, det här var en bra videohälsning. Jag blev typ lite inspirerad. Nej, men han sa liksom facts, bara, rakt om han liksom... Och bara snäll. Jag vill typ så här krama han och bara tack. Ja, det här är värt pengarna. Det här är ingen så här dålig videohälsning alls. Det här är liksom bra Jockeboy. Boy. Joakim Lundell faktiskt. Får man inte säga Jockeboy? Nej, Joakim Lundell. Sorry. Jag vet inte vem Jockeboy är. Jag backar han faktiskt. Det här var bra videohälsning. Ska köra nästa. Är han? Ja. Är du beredd? Nej, är det han? Jag tror att det är Pontus. Tjena Freja, Pontus här. Nu är det så här att någon är väldigt, väldigt intresserad av att gå på dejt med dig. Jag har nämligen fått en meddelande här som de vill att jag läser upp. Han uppfattar det fel. Direkt. Det är någon som är intresserad av att gå på dejt. Vi menade ju han. Nej. Ja, fan Rasmus Pontusen. Då lyssna riktigt noga nu. För den här personen vill alltså gå på dejt med dig. Och den tänker på dig och hen tillsammans hela tiden. Hen bor i Stockholm, är 16, men fyller 17 år imorgon. Och allt den vill är att träffa dig Freja. Så vad säger du Freja? Vill du gå på dejt? Kanske. Kanske inte. Du får höra av dig och checka dina DMs. Och kanske finns personerna som vill gå på dejt med jag dig. Jag fattar inte. Jag har inte sett. Nej, inte jag heller. Vi skrev ju verkligen. Vi skrev verkligen att det skulle vara han som skulle gå på dejt. Men, ja, vi skrev att vi var kära igen typ. Ja. Men jag tänker du kanske tog så här rådgivning typ. Jag vet inte, men det här var dåligt. Ja, det var sjukt dåligt. Det här var dåligt. Det här är inte värt pengar. Det här klagar vi på faktiskt. Ska jag köra sista? Ja. Sista som vi har fått i alla fall. Mm. Den här hälsningen är till Ferdinand. Yes. Från Freja och Gunilla. Gunilla. Freja säger att jag är den bästa Hollywoodfrun i världen. Kolla hur glad hon är. Man blir typ glad om ser henne. Alltså. Jag vet inte varför. Så jävla skum. Nej, jag håller kung jag alltså. Queen. Åh, så glad jag blir. Hoppas du tycker det, Ferdinand. Eller åtminstone att du gillar mig lite. Det är klart jag gör. För nu ska jag berätta för dig att det finns en tjej som heter Freja. Och hon älskar dig. Hon har dig som drömkille. Och du är någon som jag vill träffa på grund av att jag älskar drömkillar. Det låter lite som att hon pratar med mig. Att hon vill träffa mig. Att det inte är som att du har sagt det här, utan att hon har hittat på det här. Alltså, vad skrev jag ens? Jag vet inte. För allt det känns så osammanhängande. Det känns inte som vi liksom... Jag vet faktiskt inte, men det här är lite roligt. Det känns verkligen som att de tolkar ändå på lite olika sätt. Men det känns som att hon vill gå på dejt med mig, alltså Gunilla, och hon pratar från henne. Förstår du vad jag menar? Så blir det lite... Jag blir fan avis alltså. Det är lite konkurrens här. Jävlar. Du måste vara så stark för att Freja ska kunna falla för dig. Kärleken är ju störst. Kärleken övervinner allt. Så slösa massor av kärlek på denna Ferdinand. Ja, det. Och tala om för mig hur det inte går. Jag önskar er två all lycka i framtiden. Hon går in i så här skådespelare. Puss kram från mig i Los Angeles. Los Angeles. Och sen så säger Freja också så här att vänta, hon skulle stänga av här. Ja. Men sen så jag tror vi skrev någonting mer. Ska vi se vad vi skrev. Mm. Men för kolla, det här är verkligen, vi måste gå tillbaka här. Här ska hon stänga av. Angeles. Och sen så säger Freja också så här att hon älskar mig och min mamma. Och vi behöver alla böner på jorden nu, för nu är mamma sjuk. Nej. Tack. I love you. I love you. I love you. And I love you. I love you. Och jag kunde den. Jag vet inte, det bara kändes att hon skulle säga det. Ej, det här, det är synd om hennes mamma. För det första, vi skickar massa styrkekramar dit.
Men hon har ju, alltså hon har ju faktiskt levt väldigt, väldigt länge. Ja. Det känns som hon har varit väldigt skruttig väldigt, väldigt länge. Men vi skickar massa styrkekramar dit. Ja, det gör vi. Bra hälsning skulle jag säga. Jag förstod dock inte syftet med hela hälsningen. Det är lite för att du ville bjuda ut mig på dejt, men att hon pratade som att hon ville bjuda ut mig på dejt. Ja. Jag vet faktiskt inte. Varför sa hon att du var stark? Jag vet inte. Hon kanske vet vem jag är. Vi kanske har sett dem här. Det vet man inte. Sant. Nej, men jag skulle säga att det här var en rätt, alltså det här var bra hälsningar. Joakim Lundell. Det var etta. Bäst. Gunilla tvåa. Ja, hon la ju liksom ner tid på det. Ja. Hon stod och snackade i 2 minuter. Magic Mike trea. Marco fyra. Rasmus femma. Och Marcos var väl lite sämre, eller? Jag är ledsen, men var inte Pontus. Han var ju lite trög bara. Okej, det är sant. Glöm inte, lämna like på videon. Prenumerera på kanalen, för att det är många som kollar som inte prenumererar. Och kommentera vilka personer ni vill att vi ska köpa videohälsningar av nästa gång. Så... USA-rappare! Ja, kommentera. Det är ni som bestämmer. Det är inte någon som bestämmer. Jo. Det är inte jag som bestämmer, utan det är ni som kollar som bestämmer. Så vi ses.